Fast det var skönt. Fan! Helvete! Det här känns annars jävligt farbror Barbro att stå här och kleta in sig i. Ja. Har du varit med om effektivare sätt att äta kornbröd? Man får ju två. Jag har tagit med morrock. Är det okej att jag får gå ut? Jag känner mig igen. Det är klart att jag har varit morrock. Det har man alla när man går från logen. Tja! Jag heter Christian Eklund. Folk kallar mig för Fimpen. Jag har spelat 400... det där kan ni. Förra året var jag runt i Hockeysverige och besökte alla klubbar. Men jag har, trot eller ej, aldrig sett en SHL-match någon annanstans än i Stockholm. Så nu ska jag ut på en resa igen. Från Malmö i söder till Luleå i norr och gå på match. Det blir häng med spelare, utmaningar med klubblegendarer och en massa härliga möten. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Matchdag i Malmö. Det är aldrig för kallt för en dag på stranden. Innan jag drar till arenan för en klassisk puckenbehandling river jag av en av mina populära föreläsningar. Dock den första på 190 meters höjd. Då avslutar jag med en liten bild från 2002 när jag ledde. Tack allihopa att ni kom till Turning Torso och hörde lite storyn om mitt hockeyliv kan man säga. Tack. Det är ändå bra höjd. Men det är bra kalling också. Det är för fan, va? Det är kalling. Jävla fin stussrumpa. Tjena pucken. Och så svettfläckar han. Ja. Det här är Niklas Pucken Olsson. Han är man med Redhawks osteopat. Under fjolårets besök nålade han i en stackars film. Nu ska han gå loss igen. Välkommen. Tack, har du satt och nålar? Inte så mycket idag, men jag tänkte... Kanske vi gör snart. Ska vi ta puckens penna? Puckens penna, vad är det? Ja. Absolut, absolut. Ja. Den vill, lugnt är det. Den vill du inte ha. Det gör ont. Ja, är det samma som sist? Nej. En annan? Ja. Läskigare? Ja. Ja, men nu kommer jag må bra av det. Ja. Var ska jag ta den? I ländryggen. Jag tänker så här, mycket kräm. Vad står det så här när grabbarna kommer in och bara... Oj. Hur är det handska eller kör kräm? Ja, det ska ju du ha ju. Ja, ja. Jag kommer ha det när man ser det här grabbarna. Svarta. Svarta. Upp, ja men då kör vi. Mm. Var det inte ont? Nej, det gör inte. Ah! Nej. Vill grabbarna gnälla om det här? Ah. Oh. Lugn. Ah. Shit. Helvete. Fast det var skönt. Fan! Helvete! Vad fan är det för något du gör det på? Aj! Nu fick du en special. Vad är det bra för ens? Slakta han av pucken. Ja. En riktig slakt. Ska man inte känna benet? Nej. Nej. Okej, bra. Då är vi rätt ute. Ta och släppa lite i bröstryggen på dig va? Ja, det måste jag göra. Det är lite det kan man göra. Ja. Å andra sidan där. Nu ser jag ut och bara slapp igen. Åh, kom den också. Wow. Där kom den också. Fan, nu kan man vrida huvudet 360 grader. Som en jävla uggla. Känns det bra? Ja, mycket bra, men det är lite ont med den här pistolen alltså, måste jag säga. Det är inte, ja, jag känner mig inte så jävla avslappnad nu, men det kommer väl sen. Men det kommer att släppa om en timmes tid. Okej, okay. Det kommer att funka igen. Det kan jag rekommendera. Ja. Sök gärna upp pucken och fråga om puckens pistol. Vad heter det? Puckens penna. Puckens penna. Vad en problem, pucken. Är det ländryggen? Ja, man får lite som man brukar säga, ibland lite gubbarygg. Det är inte läge för puckens penna då?
Inte idag. Men han brukar på den. Eller hur, Björk? Ja. Ser du nu jag gjorde här nu? Så nu kan du ta över lite här och kanske trycka lite. Åh, gött och oljigt och fint. Man måste, det är viktigt att man gör sig innan, eller hur? Ja, så det var varmt. Ja, det kan vara en del av det ju. Och missar jag ju sådär. Nej, vi brukar göra så slå hårt som fan. Han är inte låsning i tredje C3, va? Ja, det är ju där ju. Ja, men ändå. Det här känns annars jävligt farbror Barbro att stå här och kleta in sig i... Ja. I, med den här dressen och den här... Jag hittar något där. Alltså. Jag tycker det här med softast. Sitta så här själv och kladda med. Det är också mysigt. Har man lite så här. Ja, men så andra massörer skulle jag passa som. Som bara går runt och liksom back up. Ja. Och sitta och kleta. Hålla olja varm. Och sen bara hälla över min hand. Vi tar här. Efter man har satt den här fina puckens penna så kan vi ju liksom stärka upp behandlingen lite med här. Ja, skönt. Men en skön behandling, det är inte så ont heller. Så här känns det för mig när jag går på stan. Folk som nyper i stussen och håller på. Ja, har du sånt tur? Ja, det är så här, det är förbannelse med fin skärp. Ja. Kan man göra på? Är det farligt? Nej, det är lugnt. Kan jag köra så här då? Det blir bra. Det kommer bli bra så här. Det blir bra, vet du det? Såna när du träffar här. När du träffar Per så sen så kan det bli snyggt. Lite mer där ljudet, vad jävla skönt. Nej, det var perfekt. Det var kul. Från den vinkeln kan jag tänka mig. Ekberg och så kommer det skott. Där är mål igen för Mattias Mäckinen! Spännande dag. Fint spelat och vilken block av volden. Salmonsson har det som försöker. Han bara skakar på huvudet. Olofsson, bra passning och skottet i mål! Vi är på väg att träffa Kjell Åke som har jobbat här i en evighet. Han har lite Harriets roll i Luleå om ni kommer ihåg. Han blir mackor, han fixar lite grejer, han håller på med domarna och... Ja, vi frågar han istället vad han gör. Tjena! Hallå! Ska du gripa någon? Tjena! Hej! Min. Tjena Kjell Åke, är det bra? Ja, ja. Jävla fina Arne Hägerfors lukt du har lagt till mig då. Ja, det gäller att hålla igång. Ja, jag tycker. Det här är Kjell Åke. Han har jobbat som allt i allo i klubben i 44 års tid. Vad är det din uppgift egentligen här? Ja, numera, jag har varit 36 år på lag som ledare. Och sen de senaste 8 åren har jag hållit på med det här med press och sådär vidare. Allt och allt har det varit. Domarna framförallt. Jaha, ska de också ha lite... God saker. De har varit att hämta mat här. Såklart, direkt när de kommer. Ja, direkt. Gratismackor, de är inte blyga att komma och ta lite gratismackor. Det är därför de åker hit. Ja. Ja, vi går in och kollar hur det ser ut. Vi kan väl kolla hur domarna har det. Ja. Här sitter de. Tjena grabbar. Jaha, det är så här ni jobbar. Vi ska käka gratismackor. Är det lugnt eller? Bra. Mm. Det första ni gjorde här hörde jag var... Tjena. Tja, vi gick in och tog gratismacka. Tjena. Vilka är de bästa värdena som domare man kommer in? Han är bäst. Det är klart. Kjellåge är bäst. Hovet. Inga jävla utvisningar på Dick nu. Och det låter han få snacka lite. Var inte så jävla hård mot honom. Han är kanske tufft hemma. Dick är skön. Ja, han är faktiskt rolig. Hur fan gör ni en bra match om man inte ser det egentligen? Ja, det är klart. Om du inte märker någonting eller tänker på någonting. Då förmodligen har vi varit bra då. Så sa jag alltid till Daniel Fernholm som spelar Djurgården. Fan, jag märkte inte att du var med idag. Då har du varit grym. Alltså alla backarna, man inte har sett dem liksom. Då är det så här. Du har varit en kanonmatch. Grabbar, tack för titeln. Jag ska inte störa er. Vi har inte stått en ljughoj här som att ni skulle värma. Ni kör bara 2-0. Ja, det får jobba lite. Okay. Kjell-Åke, tack för titeln. Det var trevligt. Tack själv. Jättekul. Hoppas vi syns här nästa år när man kommer hit. Ja, verkligen. Nu ska jag sno lite mackor. Ja, det är rätt. We'll be right back.
Här har de ju lite special, lite danskt. Kolla där uppe. Här. Nej, gott det. Man får bröda på sidan och så två korvar. Om det nu är så, vi får se. Det kanske är bara på bilden, men det här... För mig är det Danmark. Vi är nästan i Danmark, men... Tja, en sån här dansk variant. Absolut. Det är inte i brödet alltså, det är danskt på sidan. Ja, så det är två smala ett bröd. Ja, det här är ändå skönt upplägg. Vägrar att köra vanligt. Men du har aldrig tänkt på varför de har gjort så här? Att man kan lägga... Slagit mig faktiskt. Man skulle kunna lägga korven här så här. Ja, jag tror man inte ska vara blyg med ketchupen. Och inte blyg med senapen heller. Det här var jävligt osmart. Det blir ingen god tugga här. Ja, det här vet jag inte om det är... Det är riktigt gott, men... Det har varit mer effektivt sätt att äta kolmbröd. Men det var ju två. Fem. Det här är ju en helt annan korvupplevelse. När man får liksom doppa så här. Doppa rostad lök. Bröd är mer som en av. Man ska liksom så här stämma av, heter det. Avlasta gommen ibland. Man får... Ja. Det är klart. Jag har inte Skånetekniken riktigt. Märker jag, men... Ett par matcher till med Malmö Arena så tror jag kommer lösa det här. Hälsa på hos Malmö Redhawks. Då finns det en person som man inte får glömma. Han har varit med och gjort mycket för den här klubben. Percy Nilsson. Och det här är hans loge. They ain't never seen nothing like this before. Little room when I came through the front door. Ask me if I should overcome what for. Train in the trees, please walk my sycamore. Det var ingen dålig loge det här, Percy. Nej, vi har några stycken. Ja, detta är min och jag har sovrum och lite sådär. Måste jag ändå fråga dig. Jag har hört mycket bra om dig. Jag har ju i god vän med Fredrik Bremberg, Linkan. Ja, just det. Han var, var en härlig person att ha att göra med, eller? Ja då. Han var god. Han ställde krav också. Det var inte så. Han sa att du var en tuff förhandlare. Ja, ja, jag vet inte om han var tuffare än mig, kanske. Du har ändå varit med så länge. Du var ändå med och tog guldet och allt. Vilken är den roligaste värvningen, eller bästa man får säga, värvningen du har gjort? Ja, det är ju så många, va? Men Svela var ju lite speciell, för han var ju liksom på väg till NHL, vi snurrade han på Kastrup. Så det kan man ju säga, det var ett riktigt klipp det. Men jag måste säga, arenan är ju kanske den finaste vi har stött på. Ja, det är jag bygger på hela tiden och försöker göra det så bra som möjligt. Hockeylaget behöver det. Det går ju en skröna lite om när jag skulle upp hit. Jag fick höra det förra året jag var här och filmade. Att en gång när vi körde värmning här på isen så kom Percy ut i morgonrock på sin balkong i logen. Stämmer det? Ja, det stämmer inte. Jag hade shorts. Men det är på min bucket list i alla fall. Att jag, någon gång i mitt liv måste jag göra det. Ja. Så jag kommer fråga en jävligt konstig fråga för dig, till okay. dig. Jag har tagit med morgonrock. Är det okej okay att gå ut? Då kör vi med morgonrocken igen då. Så det är klart att jag har varit morgonrock. Det har man alla ju när man går från logen. Ja, det är vanlig hockeyklädsel man går på. Så jag kommer bocka av en bucket list nu. Jag kommer få kriga mig ut på din balkong här med iklädd morgonrock. Okay. Snabbt, bara för att få bocka av det. Då kan jag lägga det åt sidan sen. Kör vi så, ja. Okej. Okay. Vi lade det så för dig. Jag har precis träffat Percy och bockat av grejer på min bucket list. Vad händer när ute i badrocken? Kolla vänster. Robert Burakovsky, en gammal idol. Sitter i logen bredvid. Det här är en ren jävla chansning. Jag låter inte det här gå förbi.
här är på uppstuds. Aha. Är det gnälligt här eller? Nej, jag sa det precis. Det är faktiskt första gången jag sett Anders spela riktigt bra hockey. Alltså, när du vill göra? Ja, det är en jävla skillnad på vår tid och nu. Ja, ty vad fan vad sjukt att du... Att du har loge bredvid Percy där. Ja. Har du sett Robba? Har du sett Robba? Är du nöjd med det? Är du på alla matcher eller? Nej, jag är väldigt sällan. Jag sitter och tittar på grabbens match. Ja. Jag har missat... Vad är det? 4-5 matcher på 6 år. Fan, du var trött att vara på nätterna. Fjärde år sa jag till Anders Bäckström, sa jag till honom. Fan, då, jag har sett varenda match nu de här åren. Jag sa, Anders, jag har suttit upp i 8 år. Det har lite hänt. Det var ju inte så länge sedan du la av egentligen. Nej. Det är en comeback till på gång här nu. Nej, nu räcker det. Och för de här grabbarna lirar lite också. Ja, precis. Måste lämna lite rampljus åt de här. Ja, vi ska springa vidare. Fan, vad kul att träffa en riktig legend alltså. Den här resan rockade verkligen. Kul att man får lära ut lite målistips. Hoppas Henning får det vidare till Alsenfelt. Då tror jag han spikar igen resten av säsongen. Och det lär ju nog komma en och annan bländande blindpass från Emil och Frippe. 2 korvar per bröd. Det var banne med ingen dum idé. En annan bra idé vore ju att skaffa sin egen lägenhet. Percy style på Hovet. Undrar om man kan hyra utvisningsbåset. Jag undrar verkligen Jesper att få sin tröja hissad. En ära att få vara med och coacha honom. Men han måste ju ha någonting att hissa hemma i vardagsrummet också. Underbart. Kan du ha det här i sovrummet? Jag ska spika upp i taket. Fan vad skön minst. Kul att kom. Ja, tack. Bra, bra, bra. Bra. Nästa stopp, Brynäs. Specialgjord. Davidov Galler bara inför. Ja, det här är alla muskler. Vi jobbar ju så här mycket så där. Ben och sen bålen och sen. Hörru, grattis till 400. Tusen tack. Du får gärna efter den. För du kommer nog ha nytta av den. Lite ja, men jag såg att han... Nej, missade bara, men det får han ta. Han var bra idag. Det var skönt, men det är ju tack vare dig. Ja, men körde vi. Du visade den videon. Ja, ja, vi gissade en timme igår kväll och fika och gjorde djur och hela grejen. Så att, ja. Alltså, han gjorde så en sån här räddning faktiskt. Ja, exakt. Snugget. Den är faktiskt snygg. Ja, och den var inlärd liksom. Ja, det är så att, fan, man kan lära ut på några timmar så att man får tack rätt. Så mycket för hjälpen. Varsågod. Lycka till. Hör av dig några tips. Ja, jag lovar. Absolut.